Malmö får förlora mot BK Häcken med 1-2. Guillermo Molins känslan så här direkt efteråt. Det är tungt. Det känns som att vi ger dem matchen lite i första 10 minuterna. Och det går inte att göra mot Häcken. De har väldigt många bra spelare. Och när vi har gjort det så blir det väldigt, väldigt stor uppförsbacke. Men vi reser oss och vi försöker. Och i andra halvlek ger vi den chans, men det räckte inte. Och det finns inte så mycket att säga. Det är rättvist. De vinner rättvist. Och ja, det är tungt att få första förlusten för året. Och det är bara att tagga till nu till derbyt och försöka ta 3 poäng. Efter 7 minuter så är det redan 2-0. Mm. Vad händer? Jag vet inte. Det finns ingenting att säga. Det är ett slarv och det är dålig kommunikation och det är massa grejer som är dåliga. I halvtidssnacket, vad sa ni till varandra? Ja, vad sa vi till varandra? Det var en del temperamentsfulla människor där inne. Och jag tycker det höjs i andra halvlek. Sen så är det så att när vi trycker på så har de många skickliga spelare uppe och de kommer till mycket frilägen. Men som sagt, vi spelar bra efter deras utvisning. Tyvärr räcker det inte hela vägen. Först är det Pontus Jansson som drar på sig 2 gula kort, blir utvisad. Magnus Eriksson går ut från banan då. Vad var instruktionerna till dig då? Nej, det var att ligga där uppe och försöka skapa någonting. Och det var inte jättelätt, men det blev lättare sen när jag fick en anfallspartner igen då, när vi försökte forcera. Då tyckte jag vi skapade rätt så mycket faktiskt, och tyvärr gick det inte in. Ja, det är detta blev utvisad, sen kommer även 1-2. Hur var känslan i laget då? Känslan var jag skulle inte säga jättebra när man låg med 2-1, men det kändes som att vi skulle kunna kvittera. Du sa det själv, hett temperament ute på matchen. Känns som att du har börjat bli lugnare om man tänker på att du har fått på kaptensbindeln. Ja, jo, men det blev en liten veckaklocka mot Hammarby när jag fick rött kort. Och jag gillar inte att missa matcher, det är framförallt därför då. Men det är derby på torsdag utan Pontus Jansson. Mm. Ja, det blir tufft. Hur är känslan just med tanke på att vi förlorar mot dem för några dagar sedan? Det är stor besvikelse nu, men det är nu man testas. Om man bara vinner och vinner så är det väldigt lätt att spela fotboll. När man har förluster lite i bagaget så det är då man testas som man är som person. Tack.